Jaha, det här är alltså en spånlinjeutläggare för att göra en linje vid brukstävlingar. Jag har en lucka i botten. Jag börjar med att öppna för att släppa på spån neråt. Och sen har jag en lucka som jag kan justera hur tjock jag vill ha linjen. Som jag kan spara på grund av att det är kortgräs, eller om jag behöver lägga mera för att det är längre gräs. Sen är det bara att dra iväg och följa snöret. Nu har jag ju ingen snöre ligger här, men man får ju föreställa sig. Så ser det ut. Fin spånrand. Lite detalj på hur det ser ut där. Bara fylla i spån här uppe. Och så då ett handtag gjort passande nog av en hästsko. När man kommer till slutet på linjen så är tanken i princip att man sätter ner foten i vägen. Och så drar man vidare. Så. Så är det stängt. Och så stänger man igen luckan där. Så kan man bära iväg linjeritaren till nästa linje. Så ska det vara.